Hejsan och välkomna till filmen om de förlorade klippen. Vi har gått igenom allt material från förr och hittat ett par riktiga godbitar som ni där hemma inte har sett än. Rönse Peter! Vi vill berätta att vissa av de här bilderna i filmen kan vara jobbiga att se på. Så varmt välkomna, nu kör vi! Båtarna är väldigt intensiva. Det är disco. Wow, yeah! Stora mängder sprit. Så ska du se jag vaknar till. Och massvis med andra dumheter. Är det rock'n'roll eller? Fan, är det bra? Det första vi brukar göra när vi kommer ombord på kryssning är att testa garderoberna. Ja, man får alltså plats 2 i den här garderoben. Och sen så ger vi oss ut bland folket. När man går runt bland folket så blir man ofta bjuden på lite roligheter som akrobatiska konster. Och Jonathan ska ju också själv förstås då försöka imponera. Men oftast så är det gästerna som bjuder på partytricken. När du är redo så kör du. Jag kan inte må illa den så här. Vad har hänt? Ja, det har spårat lite kan man nog säga. Jag har fått stryk. Vad håller du på med? Jag vet inte. Är det tv? Känns det coolt? Nej, inte direkt men ändå. Men fortsätt då. Tack. Vissa scener i de här dokumentärerna är lite extra roliga att spela in och regissera. Som det här till exempel. Vad har du gjort med ögonen? Du är alldeles röd. Jag har druckit jättemycket Campari. Mina ögon är röda. Titta där! Jättefina fläckar. Jättefin, jättebra pris. Jag kan fixa till dig om du vill. Ring mig, jag har diskett också till dator. Bästa pris, jag lovar. Jag vill inte prata så mycket. Vem bröder mycket? Fight! Vad är problem, jävla hora? Tack då, till tummen. Säg att jag lukte hora. Du lukte hora. Djurens spridlåda är här igen. Ta mig på bröstvårta. Men ibland blir det lite väl. Har du några frukostbiljetter kvar där? Jonathan, kom och kolla på utsikten. Käften, jag kollar på tv. Jag skulle ha det här korset tills imorgon vi kliver av denna båt. Och jag har ingen aning om varför, men det är en valslagning. Och en valslagning bommar man inte. Vill ha dig i mörkret hos mig. Ibland händer att vi får hjälp med själva intervjuarbetet. Alla programledare är inte coola, okej? Okay? Ursäkta mig, för jag hånglar med dig? Nej, okej okay då. Ha, vill du hångla då? Vad gör man när man är bonde? Ja, det är bara att sticka en kuken i avgasröret. Pojkar, pojkar, har ni knullat något på färjan? Vi har knullat så in i helvete! Min lilltå hänger utanför skon. Där är Erik Hassle! Ja, jag visste det! Och det var rakt ifrån 100% party. Har jag hånglat ikväll? Det är skillnad på H en kuk och V en kuk. Spriten flövdar. Okej, Rölse Peter från Värmland. Möt den mannen från Säffle, Värmland liksom. Du har fått en puss där sen. Men kolla här då. Det enda som är intressant i den här hytten, det är ju personen som ligger där. Det är ingen som rockar lika bra som mig, vet du. Det är väldigt vackert här i Finland. Ibland händer att man stöter på personer som är så pass intressanta så att man får rigga om deras entré. Upp, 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 upp. Kan inte du komma runt hörnet en gång till? Men det blir tacksamt sen när man får det materialet som man är ute efter. Och nu över till något helt annat. Hur känns det inför KVH? Ja, det känns jävligt bra. Jag känner att ikväll så kör vi. Och vi bara inte kör. Utan vi kör också.
Hur känner du? Jag håller med. Alltså, vi är inte här för att bara köra, utan vi kör bara. Och det enda vi gör är att vi bara kör. Så att när vi kör så är det bara det vi gör, att vi kör. Alltså, kör bara, kör. Några kära karaktärer som brukar dyka upp på de här eventen är de två tramsiga figurerna Putte och Totte. Sen så har de här två karaktärerna ganska lustigt språk också. Ibland så händer det att de säger någonting helt annat än vad som hörs via voiceover. Hej, hej! Färgskrivare! Kolla här, det är någon som är inlåst i bollhavet. Har du sett det? Varför har hon fått komma in där? Vi måste få ut henne! Ring vakten! Vänta! Jag är ju för fan vakt. Det står ju security! Hon ska bara fixa håret. Oh shit! Okej. Filmar du? Nu är double action här. Under en kryssning 2011 fick vi nöjt att träffa en person som kallar sig Romantisk Punkers. Vi älskar honom och ni känner säkert igen honom för hans smak för apelsiner. Det bästa är med den här årstiden. Det är apelsinerna. Va? Jag skiter i vädret. Jag vill ha de här riktiga apelsinerna. Och så hade vi sån tur så att vi fick nöjet att träffa den här mannen på en kryssning 2013. Och då passade vi på att gå lite djupare i den här apelsinvevan. De godaste apelsinerna, när det gör ont i nagelbanden. Kolla, jag ska lära er allihopa här. Ja, bra sådär. Ja. Man ska inte bli rädd att bli fuktig. Det där är bara fuktighetskräm. Någon som har tänder här. Nu jävlar. Hemligheten på apelsinerna som är bra. Vi ska se om det är dåligt eller bra. Jag tar en tandsticka innan den vet att den är där. Kolla. Oh. Då är apelsinen god. Som en ljusmaskin. Maskinen är ett monster. Bups! Den var ganska äcklig. Det var allt för oss den här gången, men jag hoppas att vi ses någon gång i framtiden på nya kryssningar där vi ska fånga mer av era dumheter. Det är vi som är tramsgänget. Vi syns nästa gång. Stay tuned! This beat cocking and dumping, this drama really means nothing to me. I ride by and blow your brains out. It's no time to cock it. No way you can stop it when niggas run up on you with them things out. I do what I gotta do, I don't care if I get caught. The DA could play this motherfucking tape in court. I'll kill you. I ain't playing, hear what I'm saying. Homie, I ain't playing. Catch you slipping, I'ma kill you. I ain't playing, hear what I'm saying. Homie.